Vad pratar du helst om? Alltså, jag tycker om att prata. Så att jag pratar om vad fan som helst. Vad är det värsta du förlorat? Ja, det är ganska akut nära i tiden. Det är min hund. Och nej, det värsta jag förlorat är faktiskt min mamma 2007. Vilka droger har du testat? Alla. Nej. Nej, det har jag inte. Men jag, i och med att jag bodde i Amerika mycket, så är det klart att vi har rökt gräs och tagit lite av varje. Hur gammal tror du att du kommer bli? Jag säger som min pappa, vi räknar till 100. Vad är det värsta du har sagt eller gjort när du har varit berusad? Jag har slagit till någon när jag var berusad. Vem? Det säger jag inte. Berätta något om dig som väldigt få känner till. Ja, kanske att jag har haft islandshästar. Fisk eller kött? Fisk. Öl eller vin? Vin. Paris eller London? Paris. Eller vet du vad? Nej, jag säger, alltså, Paris har jag åkt återigen till i hela mitt liv. Men London är en nyupptäckt kärlek faktiskt sedan några år tillbaka. Så att det kanske blir mer London. Vad har du väntat alldeles för länge på? Jag skiter i vad andra tycker så mycket. Det var det. Tack så mycket. Okej.